Det är första, första träffen för mig här, jag har inte varit med tidigare. men Jag kommer ifrån Göteborg och västkusten, för de som kan missa det på dialekten. Och jag presenterar idag två ESF-projekt som Göteborgsregionens kommunalförbund driver tillsammans med sex stycken kommuner och en stadsdel i Göteborgs stad. Det första är ett arbetsmarknadsprojekt för ungdomar mellan 16 och 24 år som står utanför arbete. De får göra en längre praktikperiod inom äldreomsorgen i de här kommunerna där de får ta med sig sin informella IT och teknikkunskap in i äldreomsorgen och delge både till brukare och till personal. Sen har de möjlighet, några av dem, har möjlighet att söka en projektanställning i nästa projekt som står längre ner, IT-lyftet. Det är ett rent kompetensutvecklingsprojekt som gäller äldreomsorgspersonalen i samma sex kommuner och en stadsdel i Göteborgs Stad. Och där handlar det om att lära ut hur ska de kunna använda den här nya tekniken för att ge ett nytt innehåll i äldreomsorgen till brukarna? Dels för att det finns en ny generation brukare som kommer. Min mamma kommer inte att nöja sig med att få sitta utan sin dator, det kan jag garantera. Och jag kommer också kunna kräva att jag vill kunna skypa med henne. Så är det. Om ni vill veta mer så är jag kvar under eftermiddagen, så gå bara och hugga tag i mig och så kan ni få tillgång till lite informationsmaterial. Och så där. Tack så mycket! Tack, tack, tack! tack, tack.